Ursäkta mig, vi undrar vad ni tycker om Karolinska skolan, om ni tycker att den är dålig. Många människor som inte vet vad de tycker om Karolinska skolan. Hur ska vi göra? Okej. Nu har vi här man med hundar. Och vi ska fråga honom vad han tycker om Karolinska skolan. Ursäkta mig, men vad tycker du om Karolinska skolan? Det är säkert jättebra. Jag tror det. Som ni ser så... Jag förstår inte vad han sa, men... Det är bra. Vad tycker du om Karolinska skolan? Ingen aning, jag har aldrig gått där. Finns det någon anledning till varför du har gått där? Nej. Jag gick inte skolan i USA. Okej. Men om du skulle välja, skulle Karolinska vara ett alternativ eller skulle välja en annan skola som var mycket bättre än Karolinska skolan? Jag har inte påläst alls. Okay. Tack så mycket. Bara. Jag vet inte. Tycker du inte om det? Tycker att det är dålig skola? Jag har aldrig gått. Du har aldrig gått där, jag förstår. Finns det en anledning till det? Vad sa du? Finns det en anledning till varför du inte tycker om Karolinska skolan? Jag tycker inte om det. Jag vet inte. Okej, okay, tack så mycket. Kevin, och du ska fråga vad han tycker om Karolinska skolan. Vad tycker du om Karolinska skolan? Ja, de har väl funnits sen några år sedan. Ja, den är helt okej. Ja, de har renoverat den, ja. Ja, de har renoverat nyligen. Ja, det vet men, jag. Det är ungefär det jag vet, liksom. Jag är inte akademiker. Men tycker att skolan är dålig på något sätt? Nej, absolut inte. Det är mest musiker och sen... det är mer sånt där musiken som grejer. Ja, men jag vet ungefär. Ja. Så det är bara musiker som går där? Nej, inte bara vet jag. Jag heter konstnärer. Konstnärer alltså? Ja, men konst. Okej. Okay. Konstskola också. Ja. Som jag nu har jag fått reda på att på Karolinska skolan går det väldigt många konstiga människor här. Och det har liksom bevisats i våra marknadsundersökningar att Karolinska är en konstig skola och inte någonting som folk ofta väljer. Ofta vet folk inte vad de tycker om Karolinska skolan heller av en anledning. Det finns ju en anledning varför folk inte vågar säga vad de tycker. De säger ofta att de inte vet. Men... Ursäkta mig, men vad tycker du om att gå på Karolinska skolan? Du menar väl Risbergska? Okay. Du menar väl Risbergska? Karolinska skolan har en historia av kommunism bakom sig. En skola där fascismens framgång på gång i skolvalen och så större delen av lärarkåren till ett piratparti. Detta har visats i våra undersökningar. Vad ska vi egentligen göra åt problemen, Karolinska skolan? Bestämde oss för att intervjua en riksdagsledamot och Socialdemokraterna. Ja. Mm.
står här med politiken Åsa Nisse och så går du utanför Örebro. Säg mig, politiken Åsa Nisse, vad har ni tänkt att göra på Karolinska skolan? Vilka problem? Exakt! Helt omedvetna. Mamma, snälla, mina barn svälter. Ursäkta mig, ursäkta mig. Hur kommer det sig att du som Rubeks elev är så mycket bättre än en Karolinsk elev? Det är bara också. Det är helt enkelt. Och hur kommer det sig att Rubeks elever är så mycket bättre än Karolinska elever?